Hej på dig och hjärtligt välkommen till kurser intranät och internettjänster. Jag tänkte ta och berätta lite grann om vad kursen handlar om före vi sätter igång. Så ITN 100 som vi populärt brukar kalla kursen för intranät och internettjänster. De två personerna som ni kommer att träffa på i den här kursen är jag, Christian, och min kära kollega Jonas. Så det är vi två som kommer att hjälpa till i den här kursen och se till att du lär dig så mycket som bara möjligt. Så vad kommer då kursen att handla om? Intranät och internettjänster är en kurs som handlar om hur man hanterar just serversidan av internet och intranät. Normalt sett på serversidan så är det ofta Linux-datorer som används för att leverera olika typer av tjänster, och det är det som vi kommer att fokusera på i den här kursen. Tjänsterna som vi kommer att titta lite närmare på är exempelvis hur man får webb att fungera, hur man får e-post att funka, databaser och så vidare. För att lösa de här grejerna, för att hantera servrar, så är det normalt sett kommandoraden som används. Så i den här kursen så kommer vi inte att syssla med grafiska gränssnitt, utan det är kommandoraden som vi använder hela tiden för att göra saker och ting, för att sätta upp våra tjänster och få tjänsterna att fungera på det sättet som vi hade tänkt oss att de skulle funka. Det mesta av kursen kommer att handla om att installera olika tjänster på en Linux-dator och få dem att funka på det sättet som vi har konfigurerat dem till att fungera. Vi kommer inte att behöva köpa någon speciell annan dator för att kunna göra det här, utan vi gör som man brukar göra i moderna servermiljöer, det vill säga att vi virtualiserar det hela. Vi kommer att använda oss av en virtualiseringsprogramvara som heter VirtualBox, och med hjälp av VirtualBox så kan vi då i den här virtualiserade miljön installera andra operativsystem, och det vi kommer att göra genom kursen är att installera operativsystemet Debian i den här virtuella miljön. Det kommer att gås igenom i kursen massvis med olika fördelar som finns med att virtualisera sina servertjänster, och det kommer vi att kika på. I stort så består kursen av 4 stycken delar. Varje del innehåller en mängd olika föreläsningsdelar och en avslutande inlämningsuppgift. När du har gjort inlämningsuppgiften och fått den godkänd, så kommer nästa del i kursen att öppnas upp för dig. Så då får du tillgång till alla föreläsningsfilmer som ligger i den andra delen, och sedan den tredje och slutligen den fjärde delen. Så 4 delar består kursen av, och varje del har ett antal föreläsningsfilmer och en avslutande inlämningsuppgift. De 4 delarna då som kursen består av är först och främst grundsystemet. Sedan så kommer det en del som handlar om webbservrar och saker man kan göra på webbservrar. Därefter så kommer det en del som handlar om säkerhet och lite andra tjänster som vi kan använda oss av. Och den fjärde och sista modulen är ett eget arbete som ni kommer att göra. Om vi tittar lite närmare på de olika delarna, så första modulen handlar om att skapa sig en virtuell dator på sin dator, och det använder vi VirtualBox till att göra. Vi kommer att titta på nätverk, hur nätverk i virtuella miljöer fungerar, virtuella nätverk och fysiska nätverk och kopplingen däremellan. Ni kommer att göra en installation av Debian. Ni kommer att konfigurera Debian så att Debian fungerar på det sättet som vi vill att det ska fungera.
vi kommer att ha lite moduler om exempelvis hur filstrukturen är uppbyggd i Unix-miljöer och hur rättighetssystemet är gjort och så vidare. Kommer att kika lite grann på hur man gör för att schemalägga olika aktiviteter och sånt där. Vi kan berätta för vårt system att varannan torsdag klockan 3:26 på natten så ska det här skriptet köras exempelvis. Då ska de här sakerna göras. Sånt kommer vi att kika på. Andra modulen är ägnad åt olika tjänster och då kanske framförallt tjänster som körs i bakgrunden, tjänster som vi inte märker av så mycket. En av alla dessa tjänster som körs är ju tjänster som vi använder oss av för att få webbsajten att funka exempelvis. Vi kommer att titta på lite om webbservrar, vi kommer att titta på POP, hur vi får POP att funka, kommer att konfigurera upp en databasserver på våran Linux-maskin och vi kommer avrunda det hela med att kika lite grann på vad skalskript är för någonting. Det är bash-skript som vi kommer att använda oss av i den här kursen, så har du hört även det ordet också. Tredje modulen handlar mest om DNS och e-post. Vi kommer att kika på hur DNS-systemet fungerar. Det där systemet som ser till att översätta IP-adresser till IP-namn. Hur funkar det egentligen? Hur fungerar det när man skickar ett mail? Ni har säkerligen redan gjort det. Men bakom ytan, hur funkar det? Hur transporteras mejlet ifrån mitt e-postprogram via en server till mottagarens e-postprogram? Hur funkar liksom det där? Hur går all trafik för att ta sig fram till ett mål? I den här modulen så är det också massa andra tjänster som vi kommer att kika på. Hur funkar filservrar, hur funkar en FTP-server och så vidare och så vidare. Vi kommer att kika på massvis med olika säkerhetshöjande grejer som vi kan göra för att kunna sova gott om natten trots att vi har en server som vetter ut mot internet och kör och lyssnar på förfrågningar dygnet runt. Det finns lätt anledning att bli lite paranoid när man har en server som har dörren öppen till internet, men det finns några sätt vi kan använda oss av för att stänga till dörren för de som inte har tillträde till den. Sånt kommer vi att kika på. Vi kommer även att kika lite grann på olika grafiska gränssnitt som finns till Linux-miljön. Det finns massvis med olika grafiska gränssnitt som vi kan använda oss av och kanske vill vi förändra våran virtuella dator och lägga på ett virtuellt grafiskt gränssnitt på vår dator för att helt enkelt kunna köra Linux-systemet som om det vore Windows eller macOS eller vad det nu är för någonting som du sitter bakom just nu. Modul nummer 4 är tillägnad någonting som du bestämmer själv. Tanken är att modul 4 är ett eget projekt och vi kommer att göra på det sättet att du kommer att grotta ner dig i någonting som vi inte har gått igenom i kursen. Du kommer att kombinera lite grejer som vi inte har gått igenom i kursen och dokumentera vad du har gjort och så vidare. Och det blir då en inlämningsuppgift. Så där har vi de 4 modulerna som kursen består av, eller de 4 delarna som kursen består av. Vi kommer ju naturligtvis att ha en avslutande inlämningsuppgift på varje del. Kursen består av 4 delar och varje del har en avslutande inlämningsuppgift. Första uppgiften, kort och gott, installera Debian helt enkelt och så är det lite uppgifter som man ska göra. Andra uppgiften, då ska vi ha igång en webbserver och lite annat. Tredje uppgiften har mycket med DNS och lite e-post att göra.
Och fjärde uppgiften, den bestämmer du själv utifrån saker som vi har gått igenom, eller rättare sagt inte gått igenom i kursen. Så varje del i kursen avslutas med en sån här inlämningsuppgift som du gör och skickar in. Och så snart du har skickat in den så sätter vi igång och rättar den. Och så när den är godkänd så öppnas nästa del i kursen. Handledningen sker på det sättet att först och främst så är det diskussionsforumet. Och utöver diskussionsforumet så kommer vi att ses på Zoom på både torsdagar och tisdagar. Torsdagar är ägnat åt klassäng. Då pratar vi om uppgifterna eller vad det nu kan vara för någonting. Kursen är stort kanske. Tisdagar, då bokar man sig i bokningssystemet som finns här på Canvas-sidan. Och det du gör då är att du skriver upp en liten notis om vad du vill ha hjälp med. Och så tar vi och pratar om precis det där som du behöver ha hjälp med. Ni har varit med om det förut och på det sättet funkar det helt enkelt. I kursen har vi, hör och häpna, ett schema. Schemat innehåller inte så hemskt många punkter. Alla föreläsningssaker öppnas ju upp allt eftersom du har gjort olika saker. Så det är du som håller i taktpinnen i den här kursen. Jag har skrivit upp några datum för inlämningar, men de datumerna, de är lite lösa. Och om det är så att du kommer fram till en inlämningsuppgift och lämnar in den strax före tiden i schemat så att säga, så vet du att du ligger bra till i tiden. Och lämnar du in den ett tag efteråt så vet du att du ligger sämre till med tiden. Så takten på kursen bestämmer du själv och tiderna i schemat är mest där för en liten klocka så att du vet för dig själv om du ligger bra eller dåligt till i kursen helt enkelt. I kursen så har vi en kursbok. Det är den vi ser på bilden här. Mastering Linux System Administration heter kursboken. Det finns andra kursböcker som funkar också ska sägas. Men den här kursboken är ganska så ny. Och den är väldigt bra också. Så den här boken rekommenderar jag att man har. Och i den här kursen så är det bra att ha den här kursboken. Det kommer att ge en bra överblick till ämnet och vi kommer att få en snygg röd tråd genom kursen utifrån den här boken. Man kan läsa på om olika tjänster och det finns bra förklaringar till hur saker och ting funkar helt enkelt i den här boken. Så boken rekommenderas. Så där, det var nog allt som jag hade tänkt att säga på den här lilla kursintrofilmen i alla fall. Jag hoppas att ni kommer att lära er jättemycket om hur Linux är uppbyggt och hur Linux funkar, hur Debian i synnerhet funkar. Och det ska bli jättekul att ta hand om er i den här kursen och jag och Jonas hoppas att ni lär er massvis med den här kursen. Ha det så himla gott så länge så ses vi snart helt enkelt. Hej på svejs!